Idag är det val till Europaparlamentet. Jag heter Birgitta Olsson och är Sveriges EU-minister och folkpartist. Jag hoppas innerligt att du respekterar din mänskliga fri- och rättighet idag och går och röstar, något som människor dör för varje dag runt om i världen. Kanske är det ett av de mest värderingsstyrda val som du kommer att göra under hela din livstid. Vi lever i ett Europa där det är lika många rasistiska partier idag i våra nationella parlament som det var kring tiden vid andra världskrigets utbrott. Vi lever i ett Europa där Vladimir Putins militärt aggressiva Ryssland har attackerat ett annat land, Ukraina. Vi lever i en tid där hatet jäser mot utsatta grupper som romer, papperslösa och andra minoriteter. I en sån period så behöver vi ett starkt, liberalt, värderingsstyrt parti som Folkpartiet mer än någonsin tidigare. Det är ditt val nu. Om du vill vara en aktiv medborgare eller en passiv åskådare till historien. Gå och rösta söndagen den 25 maj. Rösta liberalt. Rösta på Folkpartiet.